Match imorgon mot Kristianstad. Hur går dina tankar? Nej, det kommer bli en tuff match, men går vi in med inställningen att vi ska vinna och ta det här och spela, så kommer det gå bra. Du har ju fått förtroendet från start. De senaste matcherna gjorde dessutom mål hemma mot Vittsjö. Hur tycker du att det har funkat de här matcherna du har fått spela från start? Jag tycker det har funkat bra. Det är väldigt tryggt. Man får, de pratar ju med en såklart på plan, och vilket gör att det blir mycket enklare. Och, det är många som visar sig och vill ha boll, så att, det är roligt att spela. Tycker du att det har gått fortare än väntat att anpassa sig till spelet som är i damallsvenskan? Ja, det är väl beroende på lag man möter också med nivån och så. Men ja, jag tycker väl att det har gått hyfsat bra, snabbt.